Det amerikanska chipbolaget Nvidia är nu ensamt större än varje enskild ekonomi på jorden, förutom USA och Kina. Är techjättarna övervärderade? För om de är det, kommer Donald Trump att få problem. Du lyssnar på Världsekonomin. Ja, ibland blir det som man tänkt sig. Men inte av de skäl som man tänkt sig. För om det var något som marknaden och kommentatorer och du, Claes, eller hur, förväntade er av Donald Trumps presidentskap, så var det åtminstone en uppgång på den amerikanska börsen. Ja. Men kanske av andra skäl än vad vi har sett nu. Håller du med om det? Ja, det kan man säga. Absolut. Det var ju generellt sett så att man tänker sig att han skulle bedriva en ekonomisk politik som skulle vara gynnsam för börsen. Det har i och för sig delvis gjort. Men det är ju inte det som har drivit börsen framför allt. Vad menar du med delvis där? Han har ju en budget som fortfarande är, han fortsätter förlänga sina skattesänkningar. Så att det finns väl vissa inslag på marginalen som kanske skulle kunna, som är de förväntade, men inte det som är drivkraften för börsen. Nej, precis. Utan det är istället de här amerikanska techjättarna. Det här är, jag tror det är många lyssnare som hajar till på det här. Ett bolag, Nvidia, nu ensamt större än ekonomin i varje enskilt land på jorden, förutom då jättarna USA och Kina. Hur ska man se på det där? Ja, och då får vi ju bara dekomponera det där lite grann när vi säger då, det är ju värdet på bolaget Nvidia. Det är ju inte värdet på länderna, utan det är ju produktionen i BNP. Ja. Så det är produktionen i länderna under ett specifikt år. Så det är inte riktigt jämförbart, men ändå. Ja. Det är ju en häftig jämförelse. En häftig journalistisk jämförelse. Absolut. Nej, men det är ju, det var ju inte länge sedan, eller kanske det var, men liksom när Apple kom upp till $1,000 miljarder. Det känns ju som nästan igår. Och nu är det flera vallar som har passerats. Ja. Det är ju, man kan säga så här, det är ju inte förväntat, men inte primärt på grund av Trump då, som Nvidia är där de är. Nej, precis. Och det är den här hypotesen som jag vill vrida och vända på lite i det här avsnittet, är om Trump då, för att göra fler hårda, eventuellt orättvisa journalistiska vinklingar på det här. Men jag vill diskutera med dig om Trump är den politiska motsvarigheten till studenten som säger att han ska göra något men sen låter ChatGPT göra det istället. Trump säger att han ska sätta skjuts på den amerikanska ekonomin, och visst har han fått mer skjuts än vad många trodde, inte minst i april när hela det här tullpaketet kom. Men det beror inte på någonting som han själv gjort, utan det beror på den här allmänna AI-boomen. Han har helt enkelt haft tur med robotarna. Ja, absolut. Och det är ju ofta så, man tittar på presidenter, hur börsen har gått under olika presidenter och republikaner, demokrater och så vidare. Och till syvende och sist är det så att det är ofta väldigt andra trender än de politiska som driver börsen. Och så även den här gången. Om man ska ge Trump då credit utifrån det perspektivet, så kan man väl säga att han har ju åtminstone inte bromsat utvecklingen, för det har ju funnits inte bromsat. Du har ju suttit här själv. AI-utvecklingen menar jag. Så att det som har drivit börsen, som är ju tech och AI, så har det ju funnits motkrafter, inte minst i det demokratiska partiet, där man vill ju begränsa, reglera i större utsträckning, och det har ju Trump inte gjort. Så att det har ju kunnat, den marknadsekonomiska impulsen har ju kunnat få ben under hans mandatperiod, kan man säga, och driva utvecklingen vidare. Så det är väl snarare kanske så att han inte förhindrat det, än att han kanske har, han har ju kommit med några saker som har varit stora investeringar, så där, men de har ju typiskt inte varit primärt politiskt drivna, utan han har ju tagit rygg på det som redan är på gång. Så att han har haft tur i det avseendet, kan man säga. Nej, men det har du rätt i, att man kanske underskattar det. Nu är vi har blivit så vana vid den senaste årens utveckling gällande AI, men det har ju definitivt funnits mer av en diskussion tidigare, inte minst i Bryssel, om regleringar. Den här rädslan, det var bara kanske 2 år sedan som man pratade ganska mycket om boomers versus doomers när det gäller AI. De som trodde att AI antingen skulle rädda världsekonomin eller då leda till någon slags Terminator-situation där robotarna utrotar oss om inte vi reglerar det här i tid eller sätter in någon stoppknapp och så vidare. Den debatten har ju nästan försvunnit. Alltså doomers har
liksom, aktiekursen har gått upp så mycket så att ingen är AI-doomer längre? Jag tycker de finns fortfarande. Det som har skett nu under hösten är ju att man har börjat ifrågasätta hur långt kan AI ta oss. Alltså det har ju varit liksom frågetecken kring ChatGPT 5 till exempel. Den var inte riktigt lika spektakulär som de tidigare versionerna. Alltså steget framåt var inte lika stort. Har vi kommit till liksom vägs ände när det gäller att tömma de här LLM-modellerna på liksom, kapacitet. Och det har väl kanske också gjort då att den här liksom, den singulariteten eller liksom när AI tar över, den känns längre bort. Vi är inte längre lika rädda för att de är smartare än oss. Nej, men jag skulle tro att det... Som alla som har använt den senaste modellen av ChatGPT är ganska medvetna om. Ja, men fortfarande så är det ju de som är lite mer balanserade ser fortfarande jättemycket potential i modellerna redan som de är nu. I användningsområden, men kanske inte att de tar över världen. Nej, för att vi inte tar det här med börsen. Trump har ju själv ofta pratat om börsen som någon sorts mått på framgångsrikt presidentskap. Och nu S&P 500, stort index för 500 stora amerikanska bolag, upp 18% om man räknar från Trumps valseger till nu slutet på oktober. Just nu när vi spelar in lite skakigt gällande techbolagen. Palantirs senaste rapport liksom har inte imponerat på marknaden, men generellt är det här en trend i utvecklingen som är att det är just techbolagen som driver det här. Medianaktien i det här indexet SP 500 är bara upp 1,2% under samma period. Ja. Så att det är de här stora bolagen som driver. Precis, och då får man fundera på vad som du inledde med, om det här kraschar, vad händer då? Det kan man säga att det är ju inte så att det inte spelar roll för ekonomin, för börsen är inte ekonomin brukar vi säga. Och i vissa fall så är det verkligen så att det blir en finansiell historia, det sprider sig inte särskilt mycket ut i ekonomin. Men i och med att AI har vuxit så mycket, inte bara värderingen på börsen, den har också vuxit, men också investeringarna i den här sektorn har varit gigantiska. En liten sektor i amerikansk ekonomi, men den har vuxit otroligt snabbt och bidragit med vissa kvartal nästan hela BNP-tillväxten. Åtminstone över hälften av BNP-tillväxten har kommit från AI-investeringar. Alltså inte värdering på börsen, inte finansiella flöden, reella flöden in i ekonomin. Så det är klart att om det som händer om inte det där fortsätter, det handlar ju inte om att investeringarna ska falla, utan om de inte växer i samma takt så måste ju något annat ta över för tillväxten. Så redan där har man ju någonting som gör att vi prognosmakare tror att amerikansk tillväxt kommer bromsa in nästa år. För att man ser inte riktigt den takten, att det växlar upp i samma omfattning. Och sen har man det finansiella. I den bubbla, och då säger ju de som försvarar det här att ingen bubbla har så allmänt uppfattats som en bubbla som den här, och då är det inte en bubbla. Lite grann rundgång. Så det kan ju inte stämma. Det är ju alltid någon som skriker bubbla. Ja, det är det alltid. Det är bara att gå tillbaka till... Så den här regeln säger att om någon skriker bubbla så är det ingen bubbla? Nej. Det är en idiotisk regel. Men det är frågan hur många... Nej, jag har inte sett någon som försöker kvantifiera det där. Nej. Jag säger exakt hur många är det som skriker bubbla nu. Nej, nu har ni jobb till nästa vecka. Men jag menar, det man kan säga är ju... Alltså bubbla eller inte. Det finns ju, tror jag, inget exempel på bolag i historien som har den marknadsposition som Nvidia har idag särskilt länge. Nej. Alltså att man ska kunna ha den typen av marginaler, den monopolistiska situation eller ställning. Marknadsekonomin fungerar så att det kommer skapas andra aktörer som tar marknadsandelar, och exakt när det sker är svårt att säga, men att deras position inte är evig, det kan man nästan utgå från. Och det är väl frågan om marknaden har prisat det. För att gå tillbaka till den här hypotesen att liksom AI har räddat Trumps presidentskap. Här kommer en president in som man förväntar sig ska vara bra för börsen, och sen gör han saker och ting som anses vara ganska dåligt för ekonomin. Då tänker jag främst på april och de här tullarna som var betydligt högre än vad man förväntade sig. Det var initialt stora marknadsreaktioner. Det här har vi pratat om framlänges och baklänges och i sidled i avsnitt efter avsnitt, och sen har det lugnat ner sig. Men det var ändå saker och ting. Alltså, enligt vissa sätt att mäta volatilitet så är den uppe på den högsta nivån sedan år 1900 i amerikansk ekonomi. I termer av policy som hela tiden förändras. 2 steg framåt, 1 steg tillbaka. Ingen vet vad tullen är från en dag till en annan eller vilken handelsförhandling. Men resultatet i ekonomin är ju inte så volatilt, så att man kan säga att det är förvånansvärt. Men beror det på att AI har dragit upp tillväxten?
Nej, jag tror inte det. För att vi ser ju inte den volatiliteten i andra sektorer heller egentligen. Nej. Och man ska ju inte... Alltså har AI räddat Trumps presidentskap? Det är ju inte så att han skulle avgått om inte börsen hade gått upp. Så att det är ju, än så länge så är det ju ingenting som tvingar honom att byta kurs. Det kanske det var i våras när det var väldigt skakigt. Ja. Men om man har en börs som är flat under året så behöver man ju inte avgå som Nej, och jag tror inte vi menar att han skulle ha avgått, men jag tror till och med du själv har suttit och sagt här i den här stolen att om börsen liksom inte utvecklas på ett visst sätt så kommer Trump att ändra sig för att han har en tendens att man såg det under hans första period som president. Och då skulle man kunna tänka sig igen, det här är en hypotes, att om inte de här techjättarna av skäl som inte har att göra med Trump hade växt på det här sättet under den här perioden så hade det varit en mindre gynnsam definitivt utveckling på amerikanska börsen, vilket hade satt politisk press på Trump kanske att vara mindre volatil kanske. När det gäller tullarna. Ja. Och jag tror också att om Demokraterna hade varit mer samlade som oppositionsparti... Vad är de ens? Exakt. Så att jag tror att på det sättet så är det ju... Så Demokraterna har väl också i så fall räddat Trumps mandatperiod så här långt. Att de har ju inget... Jag menar, de är ju väldigt splittrade som bekant. Och nu är det... När vi spelar in det här val i New York till borgmästare på ett sätt som liksom ett resultat som där en socialist då ser ut att vinna, vilket ju blir ytterligare börda för Demokratiska partiet inför nästa års mellanårsval. Så att jag tror att Republikanerna och framförallt Trump känner sig ju ganska ohotad. Det vill säga fortfarande ganska mycket manöverutrymme. Börsen hjälper absolut till, men det är inte så mycket annat som hotar honom just nu på hemmaplan. Nej. Men det är andra saker han har gjort förstås, alltså den här politiska osäkerheten. Han har också varit inne, det har vi också pratat om i tidigare avsnitt, in och socialiserat delar av amerikanska näringslivet på sätt som man skulle kunna tänka sig att det kanske, det här igen, det är min hypotes, att man fått mer kritik för om inte det varit så att börsen gick som tåget på grund av de här techjättarna. Han har varit inne, Intel fick ge honom 10% av aktierna, eller honom, amerikanska staten. Det är skillnad fortfarande. Han har gått in i US Steel, köpt andelar i gruvföretag och så vidare. Han har allmänt gjort kaos med den amerikanska centralbanken på ett sätt som man inte... som man kanske enligt den här hypotesen skulle ha kommit med större konsekvenser om det inte var så för att börsen gick bra igen av skäl som inte har med Trump att göra. Och går man in i utbildningsväsendet då så är det ju så att liksom, man säger så här, man försämrar förutsättningarna för amerikanska universitet att vara världsledande. När får det effekt? Ja, det här är inte mitt område, men det kan ju ta 10, 20, 30 år innan det syns resultatet av det. Så, det borde vara ditt område, för de där sakerna är ju på riktigt viktiga. Ja, jag menar det, men just liksom, jag menar att det är svårt att veta exakt vad han har gjort och hur det formar. Alltså, jag tror att amerikanska universitet kommer säkert vara världsledande ändå. Men ponera att de inte blir det. Då syns ju inte det i ekonomin på väldigt lång tid. Det tar ju tid, och det gäller ju ganska många sådana här områden som vi har pratat om tidigare, att det tar tid att se effekterna av de här sakerna som ju de flesta, den stora majoriteten är kritiska till. Det är ju väldigt få, förutom de mest radikala MAGA-anhängarna kanske, som verkligen vill se att man raserar amerikanska institutioner. De flesta, inklusive väldigt konservativa republikaner, vill ju de vill ju att de här institutionerna ska stå pall. Nej, och då är min argumentation här idag att Nvidias aktiekurs maskerar allt det här. Och att då, beroende på hur man ser det, om man är Trump eller MAGA-anhängare, så betyder det att man har haft tur. Och tur är väldigt viktigt i politiken. Ja. Generellt om man tittar på den politiska historien. Men... Och å andra sidan... Jag vet inte om det finns någon annan sida. Nej, men den andra sidan är att om de här värderingarna visar sig vara överdrivna, vilket de flesta ändå tror. David Solomon från Goldman Sachs var ute häromdagen och sa ungefär detta, även om han markerade att det är normalt liksom, att saker och ting är övervärderade och sen går det ner. Men det är ändå röster som höjs. Och då står och faller i så fall Trumps presidentskap med de här värderingarna är nästa fråga. Nej, för att varför förlorade Biden jobbet?
för att han blev senil. Men jag menar... Säg vad du verkligen tycker. Nej, men varför liksom vänder man sig mot Biden-Harris administrationen? Ja, av fler skäl säkert, men inflationen var ju ett. Inte börsen. Nej. Börsen gick ju bra. Den gick jättebra. Så att och framförallt om man tänker sig Trumps kärnväljare är ju inte typiska aktieägare. Nej. Så att jag tror att det är snarare vad som händer med inflationen som spelar roll. Ja. Precis, för nu kan man säga att S&P 500 upp 18% under Trumps första år sett från valet, men de 12 månaderna innan dess, alltså under Biden-Harris, så gick den upp 36%. Ja. Så att enligt det måttet så var Biden en bättre president. Just det, och Trump i det var väl inledningsanförandet från Vita huset, så sa han nu går vi in i gyllene ålder. Han beskrev ju historien som väldigt mörk. Så att på det sättet så pekade han ju inte heller på börsen då. Och väljarna kommer ju inte övertygas av en börs som stiger om inflationen också gör detsamma. Och där ser vi ju förvisso då kan man säga att det är många saker som ser mindre oroväckande ut fortsatt än vad de gjort tidigare. Inklusive inflationen som ju faktiskt fortfarande inte visar några tydliga tecken eller inga omfattande tecken på spridningar från höjda tullar. Att vi ser dem, men de är inte så markanta. Nej, och det är ju en del bedömare som har varit ute nu de senaste dagarna och sagt ungefär det här att man är mindre orolig just på grund av den här fundamenten, att tillväxten liksom ändå går på, inflationen ser ut att vara något sånär under kontroll är väl svårt att säga, och Fed verkar fortfarande vara delade här kring vägen, den närmaste vägen framåt. Men att de här riktiga orosmolnen ändå har lättat, trots att nästan väldigt många håller med om risken för övervärdering av de här bolagen. Ja. Tur ska man ha i politiken. Har han haft det? Ja, det har han ju haft så här långt. Han hade ju otur kan man säga då när pandemin drabbade. Och det är generellt så som när man går tillbaka i historien, åtminstone sedan andra världskriget, kanske till och med tidigare, att ingen president blir omvald. Nu är inte det, hoppas vi, aktuellt för Trump den här gången, men ingen president blir omvald om man har en recession under första mandatperioden. Och det fick han ju till slut, även om det var en väldigt speciell recession då, inte ekonomiskt primärt. Och så blev han inte omvald. Så att då kan man ju absolut säga att det är ju ofta det som, alltså ofta när man får recessioner så är det ju inte presidentens fel, det är inte den ekonomiska politiken, utan det skulle skett ändå. Och då har man ju, kan man säga, otur när man får en sån. Och nu har han ju en ekonomi som så här långt tuffar på vi ser ju, nu vet vi inte riktigt vad som händer i ekonomin eftersom vi inte har tillgänglig data i samma utsträckning som tidigare. Men det ser inte ut att kollapsa. Vi ser en inbromsning på arbetsmarknaden. Det är få som tänker att det blir recession. Men blir det så ska man komma ihåg att det brukar inte sluta med... Alltså då hamnar ju Vita huset i dåligt ljus, även om det inte då är deras eller Vita husets fel. För de politiker som går till historien i många fall, inte alla fall, som inte minst bland sina egna anhängare som något av ekonomiska genier och vi får ge namn åt någon form av ekonomisk guldålder, har ofta just haft tur. 2 exempel som jag tänker på är både Ronald Reagan och Margaret Thatcher var ju 2 politiker som onekligen hade tur. Reagan, Bill Clinton också tycker jag. Bill Clinton, absolut. Absolut. Reagan kom in 81. Patetisk amerikansk tillväxt, 2-siffrig inflation och liksom perfekt timing i bemärkelsen att det här var precis i början av en 40-årig tjurmarknad som det heter. Och Fed hade ju lyckats ju ganska snabbt att få ner, i alla fall börja få ner inflationen, kunde sänka räntor och sådär. Så precis, Paul Volcker, precis. Och likadant med Thatcher som det var 1979 när det var stor kris i Storbritannien, massarbetslöshet, stora strejker, en bakgrund av liksom sopberg på Londons gator och så vidare. Hon kommer in och lyckas komma in, eller hennes första budget får ju katastrofala
konsekvenser för hon försöker föra en ganska renlärig monetaristisk politik och få ner inflationen med hjälp av att kontrollera penningmängden, som man väl sa i nyliberala kretsar på den tiden. Funkade inte så bra, det blev jätteproblem. Men sen hade hon tur, man lyckades få upp produktionen av Nordsjöoljan ganska snabbt där, och sen så lyckades Reagan då få bukt med den amerikanska inflationen. Och då blev det den här Thatcher-boomen eller Reagan-boomen som mycket har att göra med tur. Ja. Clinton också? Ja, alltså, precis. Samtidigt som nu låter det som att vi dissar politiker helt och hållet. Ja. Jag kan göra det för dramaturgins skull. Ja, absolut. Jag tycker Thatcher har väl, man får ge henne någon credit för att hon ändå, det var ett rätt stelbent samhälle som hon, ekonomi som hon... Det var otippat att du har liksom en viss svaghet för Margaret Thatcher. Ja, alltså, men sa hon med ironi. Sen får man ju bara säga att svenska 90-talet är ju ändå är någonting vi fortfarande gynnas av. Alltså den krisen som ledde till politiska och samhälleliga förändringar som skapade en mer konkurrenskraftig ekonomi. Och egentligen kan man ju säga att de åtgärder som görs nu, framförallt i USA, är ju dramatiska, stora strukturella förändringar. Men det är ju det att effekterna kommer ju inte omedelbart, och det är väl egentligen samma sak med... Och vilka strukturella förändringar? Ja, men bara det att man handelspolitiken liksom fullständigt. Ja. Och i övrigt så får vi väl se vad som läggs om, för det är ju lite oklart. Alltså men alltså det är ju svårt att utvärdera det efter så här kort tid. Så att i det avseendet kan man säga att hur ekonomin ser ut här och nu är ju mest tur eller otur, men vad som sker under kommande år, så småningom kanske decennier. Det kan ju vara mer kopplat till politiska förändringar. Okej, så du köper inte min hypotes, men kan du hålla med mig så här långt att faktum att de här techjättarna går så pass bra som de gör just nu på börsen ger Trump större, eller något större kan jag till och med sträcka mig till, manöverutrymme gällande till exempel tullpolitiken eller ge sig på Fed eller andra saker? Om man går tillbaka till våren när det var som stökigast på börsen som en direkt effekt av tullpolitiken, då var det ju ganska många som höjde rösten mot Trump. Alltså även i näringslivet som tyckte att det här är galenskap och fick mycket medieutrymme. När börsen går bra så får inte de, till att börja med så har de inte riktigt lika mycket att klaga på. Men de får inte heller medieutrymme, så att det är klart att det blir en mylla som är där det är svårare att protestera mot administrationen. Men för vanligt folk är det inte börsen som spelar roll? Det är inte obetydligt, men det är ju tänker jag, inte det som det är att ha jobbet kvar. Det är det här misery index som är då arbetslöshet plus inflation, och det ska ju liksom vara så lågt som möjligt. Så stiger arbetslösheten och inflationen samtidigt går upp, då blir folk olyckliga. Och då gillar man inte politiker, inklusive presidenten. Och rankningen enligt amerikanska börsen för första året som president de senaste 80 åren. Vet du vem som vinner det? Första året, alltså, då tänker du alltså från januari till nu då? Från valet faktiskt, i det här fallet. Okej, för valet. Okej. Oj, jag måste bara se om jag hinner komma på någon som har gått... Biden, Clinton och Roosevelts sista period. Jaha. Faktiskt. Obama plats nummer 5. Trumps första period på plats nummer 7. Men, som vi alltid säger, och med vi menar jag Claes, börsen är inte samma sak som ekonomin. Så är det. Nu går vi vidare. Förra veckan var du inte här, Claes. Anders Hägerstrand, EFNs chefredaktör, var här och vi pratade bland annat om just Ronald Reagan, eller Ronald Reagans spöke. Det var ju Halloween. Ronald Reagan, trots att han inte lever, lyckades ju då sabba Kanadas handelsförhandlingar med USA. Det var en reklamfilm som provinsen Ontario hade betalat för, som visades under en baseballmatch. Alla som lyssnade på förra veckans avsnitt vet att sport inte är min starka sida. Ni som vet, ni vet. Men den här reklamfilmen citerade korrekt Ronald Reagans positiva ord om frihandel, och det här fick Trump att gå i taket och hota med 10% ytterligare tull. Jag antar att du följde den historien lite grann. Någon kommentar? Nej, det är ju intressant. Alltså. Det är svårt för andra länder. USA är ju toppstyrt nu, kan man säga. Kongressen gör inte mycket. Nej. Utan man låter presidenten föra hela landets talan. Ja.
Men så fungerar ju inte andra länder. Nej. Och då är det svårt för Carney att kontrollera vad provinsen av Ontario gör och om de får för sig att korrekt citera Ronald Reagan om frihandel. Och det här bara går in och hotar med 10% ytterligare tull, så här, pang från Air Force One. Det är väldigt, alltså det är ju verkligen, det var ungefär som, kommer du ihåg när vi bråkade för några månader sedan och jag hotade med att nedgradera dig från AAA till BBB som om det var en obligation. Det var traumatiskt för dig. Det var jobbigt. Det var jobbigt. Men det är lite ungefär den grejen så här, pang, nu 10% mer tull på dig, Claes, för att jag gillar inte din skjorta idag. Ja. Nej, så kan man inte leva. Nej, eller så måste man leva. Det verkar ju som att det är så man lever helt enkelt. Ja. Sen får man laga efterläge. Nej, men det är klart att det inte är så det ska gå till. Nej. Kan man säga. Nej. Du brukar känna mycket för Mark Carney. Känner du för honom i det här sammanhanget? Det måste jobbigt. Ja, jag vet inte riktigt hur han sköter det här. 2/3 av kanadensisk export går till USA. Men det är ju en mardrömssituation. Det är en mardrömssituation. Och på många sätt. Det är ju jobbigt att också ha ens närmaste granne, ens liksom tydligaste allierade i historien hotar att i princip ta över landet. Det är också en jobbigt. Att förhålla sig till det kan inte vara helt enkelt. Nej, det här är onekligen världsekonomins just nu mest dramatiska grannfejd, om man nu ska prata i tullkrigstermer, inte i andra krigstermer. Men Mark Carney har gjort vad han var tvungen att göra. Han har bett om ursäkt. Har du sett det? I Sydkorea på en middag. Och det är klart att Mark Carney förstås gärna åker till Asien nu för att hitta andra som kan tänkas köpa kanadensiska exportprodukter. Men där fick han då be om ursäkt för då, jag vet inte ens vad han sa. Alltså, förlåt att en provins i mitt land korrekt citerade en gammal amerikansk president om tullar. Ja, det är väl bara att brösta det liksom. Man får ju helt enkelt kräla där. Ja, men jag tror att han krälade. Kanada måste få igång de här handelsförhandlingarna. Just nu så verkar det inte som att de har kickat igång. Men det finns hopp från liksom lite olika personer att det här ska helt enkelt sätta igång igen. Vi får helt enkelt hålla tummarna för Mark Carney. Tror du han är en person som är bra på att be om ursäkt? Är han bra på allt enligt dig? Jag tror att han är väl liksom, han är ju såklart mycket mer tjänsteman än Trump, så att han inser väl att det här ingår i jobbet. Han gör det för ekonomins bästa. Men är jag bra på att be om ursäkt? Är du bra på, precis vad jag skulle säga, är du bra på att säga förlåt? Ja, jag tror att jag inte har några större problem med det. Vad är dina tips för att säga förlåt? Ja, men alltså, man hamnar ju sällan i en sån... Ja, men jag tror att jag skulle nog... Där är det bara att inse att man får ju vara resultatinriktad. Ja. Det är det. Det här är inte personligt. Man är ändå vald av... Han blev ju faktiskt vald av folket. Eller partiet åtminstone. Då vet man att det ingår att göra det som krävs. 75% av min person här spelar ingen roll. Nej, 75% av exporten är riktiga helt enkelt. Men... Det där med att be om ursäkt är ju något av en konst, oavsett om det är till Trump eller till någon annan. Och i den andan, veckans lista, Claes, den ekonomiska betydelsen av att säga förlåt. Spännande. Till ära av Mark Carney, som alltid. Som alltid säger förlåt? Nej, Mark Carney som vi alltid lyfter här. För att du har en man-crush på honom. Vilket är helt okej och sunt och bra på alla sätt. Hur som helst. Bättre Carney än Trump, eller? Bättre Carney än Trump, ja precis. Plats nummer 3, den ekonomiska betydelsen av att säga förlåt. Så här sa Mark Zuckerberg i den amerikanska kongressen 2018. We didn't take a broad enough view of our responsibility, and that was a big mistake. And it was my mistake, and I'm sorry. I started Facebook, I run it, and I'm responsible for what happens here. Jag vet inte om du minns det här, men dataföretaget Cambridge Analytica, just det. Ringer en klocka någonstans? Ja. Blev symbolen för den här mörka sidan hos de sociala medierna efter dels folkomröstningen om Brexit 2016 och valet av Trump 2016.
Det visade sig att det här brittiska företaget med det väldigt brittiska namnet kommit över 50 miljoner Facebook-användares personuppgifter som de hade erhållit eller använt på felaktiga grunder för att psykologiskt profilera väljare. Och det här företaget hade då kopplingar till Trump-rådgivaren Bannon bland annat. Och Zuckerberg tvingades efter lite tystnad då ut och be om ursäkt, men hånades för att han då i det här klippet uppfattades som platt och inte särskilt autentiskt. Däremot så verkar den här ursäkten ändå ha funkat. Facebooks aktiekurs föll väldigt mycket först när den här skandalen uppdagades, men efter ursäkten så gick aktien upp igen med 4% på en vecka och tolkades som en signal, den här ursäkten, på att det skulle komma saker som nya dataskyddsregler och liksom en annan inriktning från Facebooks sida. Så den är ett exempel på att kanske inte behöver vara så känslomässigt uttrycksfull när du ber om ursäkt. Det kan funka ändå. Vad tror du om det? Ja, absolut. Det måste sägas. Orden måste ut. Orden måste ut, precis. Plats nummer 2. Den ekonomiska betydelsen av att säga förlåt. 2015 bad Volkswagens vd Martin Winterkorn om ursäkt för det som kallades Dieselgate. Så här lät det då. Es tut mir unendlich leid, dass wir dieses Vertrauen enttäuscht haben. Ich entschuldige mich in aller Form bei unseren Kunden, bei den Behörden und der gesamten Öffentlichkeit für das Fehlverhalten. Det hade då avslöjats att den tyska biljätten fuskat med utsläppen från sina dieselbilar. Det här minns du väl? Ja, bilarna släppte ut 40 gånger mer än vad Volkswagen uppgav, och man hade fuskat på testen genom särskilda manipulationsanordningar som man installerat. Och manipulationsanordning är förstås inte ett ord som man vill ha associerat till sitt varumärke. Volkswagen lägger upp den här filmen som vi såg ett klipp från på sin hemsida för att krishantera, men aktien faller 35% och den här killen får avgå efter 2 dagar. Vad var fel med den här ursäkten? Det är inte svårt att säga förlåt för att jag försökte lura dig. Ja, precis. Det var ett hopplöst fall. Det finns situationer när ursäkter inte kan rädda dig helt enkelt. Är slutsatsen från det. Plats nummer 1, den ekonomiska betydelsen av att säga förlåt. Så här sa BP, alltså British Petroleums vd Tony Hayward 2010 efter oljeutsläppet i mexikanska Gulfen. We're sorry for the massive disruption it's caused to their lives. And there's no one who wants this thing over more than I do. I'd like my life back. Och det är just den där sista raden som har blivit ökänd. I'd like my life back. Den fick ekonomisk effekt, för det uppfattades som självömkan från den här vdns sida. Att det är jättejobbigt med alla de här oljeutsläppen och det är jättejobbigt med de mänskliga och sociala konsekvenserna. Och jag tycker dessutom att det är jobbigt att jag får massa frågor om det här. Och det uppfattades som självömkan, och fel tonläge kan i de här sammanhangen kosta miljarder. Den här ursäkten blev ökänd och katastrof för BPs krishantering här. Vad var det för fel på den? Nej, men det var väl lite grann... Ja, det var väl kanske just tonläget. Tonläget. Fokusera på uppgiften. På uppgiften, inte på dig själv. Och det är väl någonting som man kan lära sig. Men vi får utgå från att Mark Carney klarade av den här balansgången. Och apropå ursäkter måste vi ju ta det här tillfället i akt att be om ursäkt till vår systerpodd. Vad har vi gjort? Vad har vi gjort? Eller vad har vi inte gjort? nu är det inne i så kallat fel tonläge, Claes. Kommer kosta dig. Nej, jag skulle vara bra på att be om ursäkt. Ja, jag ber ödmjukast om ursäkt. Du ber ödmjukast om ursäkt. Vi ber om ursäkt till vår systerpodd Börssurr, där Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvist i sitt förra och alldeles utmärkta avsnitt klagade på att vi aldrig tipsar om dem här i vår podd. Det är dåligt. Uruselt. Vi ber om ursäkt mot detta, eller för detta heter det. Och vi ser fram emot att slippa fler frågor om det här och kunna gå vidare från den här. Jag vill ha tillbaka mitt liv. Claes vill ha tillbaka sitt liv. Och vi vill gå vidare från den här konflikten mellan våra 2
poddar. Så lyssna gärna på Börsur, en alldeles utmärkt podd som handlar mer om aktier än den här podden. För det här var veckans avsnitt av Världsekonomin och vi är tillbaka igen om en vecka. Du lyssnar på en produktion från EFN.